På Arlanda börjar dagens pass i tullfiltret närma sig sitt slut för Thomas. Tjena grabbar. Hej. Hur många är ni som reser nu? Sex. Är det ni sex? Ja. Ni har varit i Thailand? Yes. Vad har vi för ålder på er? 18, 19, 18. Här är det. För mig här ska vi bara köra en röntgen igenom väskorna. Det här ser bra ut. Det är bara att plocka ner den. Jag ska ta och kolla vad det här är för något. Det kan vara allt möjligt. Men det är en liten påse ser ut som med någon innehåll. Den här väskan, vem ser det? Det är min. Är din? Lägger du den på den sidan? Får bara ta och titta den. Det som väcker mitt intresse det är ju att det kan innehålla allt från narkotika, även tobak. Och sen kan det självklart vara, ja, det kan ju vara tvättmedel. Men det är ju det vi vill göra noggrannare kontroll på och säkerställa att det inte är förbud eller restriktionsvara. Tar du fram den där textfripåsen? Absolut. Det är som jag har dig. Den här? Ja. Jag upplever att den här killen då reagerar ganska nervös. Dels för att han är ensam kvar då. Och jag tror att han börjar inse att han kanske inte skulle haft med sig alkoholen. Jag ska inte bita dig. Vilken tur. Tack. Jobbigt. Jag får också en känsla av att den här killen känner att han har hamnat i lite trubbel nu. Så här min vän, du visste reglerna nu. Ja. Och ändå har du mer alkohol. Är det här till dig eller till någon annan? Ja. Vem ska ha den? En kompis. Varför ska han ha den? Det var kul att veta på min son, men jag ska vara helt ärlig. All right. Nej, så här. Nu ska jag vara lite allvarlig. Mm. Att ta med sig alkohol när man inte har fyllt 20 i Sverige, det är ett brott. Det kallas för smuggling. I ditt fall så får du 5 år i belastningsregistret och böter. Okej. Förstår du? Jag har ett misstag, ja. Men det är lite förbaskat ett brott. Och vad har du för plan i framtiden? Att inte göra om det. Nej, jag tänker mer på framtidsdrömmar. Jag vill bli civilingenjör. Och du vet, vissa arbetsgivare ser man att man har smugglingsbrott i sitt register. Du vet, du blir inte anställd. Vänta här, så kommer jag strax. Jättebra. Jag märker ju att den här killen börjar känna lite, ja, ångerfullt att han har köpt den här flaskan och det syns ju på honom. Jag vill ju att han ska förstå att det här kan ju påverka honom lång tid framöver och det är ju allvarligt det han har begått. Får han stå och svettas lite? Han känns härlig. Härlig. Han har gjort ett litet misstag. Då kommer jag där och får säga ajabaja. Nu tar du med den här. Yes. Idag kommer inte du få några böter. Du kommer få en varning från mig. Tack så snäll. Så försök tänka på reglerna. Mm. Ja, alltså han får ju en varning, en skarp varning kan man väl säga från mig. Så han kommer inte få några böter eller prickregistret, men han får inte ta med sig alkoholen heller. Nu tar de andra. Och sen så får du ha en jättebra sommar nu. Tack så mycket, detsamma. Sköt om dig. Tack för att jag vill inte göra det här surget. Hej då. Det är inte bara på flygplatserna som det görs försök att ta in otillåtna saker i landet. Det blir allt vanligare att skicka det via posten. Lars och hans kollegor befinner sig därför på Toftanäs-terminalen i Malmö för att kontrollera postflödet. Detta postflödet är ju jätteviktigt att kontrollera. Det kan ju vara allt ifrån droger och det kan vara mediciner, vapen som kommer från utlandet. Vad ska den? Den ska till Västerås från Köln. Inte. Det är alltså en ofantlig mängd paket alltså, som kommer här till Sverige som röntgar så vi kan se innehållet. Ser vi då någonting som vi inte vet vad det är, plockar vi undan det paketet för att senare öppna upp det och titta vad det är. Nästa är den lilla, va? Ja, det är en liten. Vi kollar den också. Vi kollar den också. Ja. Är det slut då? Alla. Ja, vi får kolla. Ja. Då tar jag detta lilla här nu. Oj. Nu ska vi se vad vi har här. Här har vi någonting som kan vara lite konstigt. –Ska
ska se. Ja, då har vi pulver i här. Ingen påse. Ja, då. Där har vi. Man försöker alltid hitta någonting som sticker hål på den historien som de har. Här är ju ändå rätt mycket som tyder på att de har varit i Sverige innan. De kör liksom fram och tillbaka. Men här? Det är fint bra. Varför får du inte bollen? För att det inte kör bra. Det kan du reglerna ju. Yes. Och ändå har du mer alkohol. Här har vi någonting som kan vara lite konstigt. På Toftanäs postterminal i Malmö har Lars och kollegan Mia gjort ett intressant fynd i ett paket. Ja. Där har vi. Där är det. Ja. Inuti det här lilla paketet så är det en folieförpackning. Och när man öppnar den så är det en ziplinepåse med något pulver i. Då åker ju tankarna åt att det är narkotika. Man försöker få bort doftbilden och sånt. Vi har väl en test. Ja, kolla TrueNarken. Så nu kommer vi få ta TrueNarken. Och det är ett instrument som skjuter en laserstråle in i förpackningen eller om du har pulvret framme. Och då analyserar den vad det är för preparat. Där hade vi. Titta. Amfetamin. Det känns jättebra. Det är ju alltid kul att ta lite narkotika. Så det inte kommer in på gatorna och så. Någon som förlorar lite pengar. Man blir alltid lika glad. Alltid. Jag väger den. Ja, väg den så får vi se. Om man säger rent gatuvärde kan man väl räkna 400 kronor per gram. 160. 160? Mm. Ja, men det är bra. Det är ju ett jättebra beslag. Skulle vi ta det när de kommer över bron eller med färja eller något sånt så är det ju 10 månaders fängelse. Sille, ja. Tar du dig lite amfetamin? Oj, absolut. Ja. Vi kommer att beslagta narkotikan, skriva ett ärende. Sen kommer det skickas till ett labb där man kommer att göra test. Och så får man se renheten och allt sånt i det. Det finns en misstänkt i ärendet och det har även gjorts en husrannsakan där beslag har gjorts. Men än så länge har det inte kommit någon dom. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!